Hej allesammans och välkomna till en ny, vad ska man kalla det, Skywars, ja. Nu teamar jag med min teammate, Ali Harding. Som ni ser där borta, det är lite fjolet. Nu sätter jag mig rätt. Det här tar lite så. Nu ligger jag lite efter här nu. What the ever? Så nu är saker kommit till. En repair och sånt. Det är mycket. Det är hur lätt som helst att få det nu. Det är inte hur lätt som helst att få det, men det är lätt. It's all I say. Shit, med bajs. Med apor. Så. Jag hjälpte min lilla brud. Nej. Jag hjälpte henne med det där. Hon är så snäll. Ja, det är hon verkligen. Vet du vad? Den där var bra. TG. You're a queen. Kom här. Varför har jag två eller fyra ögon? Som har ett arms... Nej, det där var en picket. Sådär. Du, det här kan vara lite skissa. Hon har lite tovat. Nej, det har hon inte. Jag hatar när det händer så. Men jag ska fortsätta tills jag dör ändå. Så. Det är bara för att jag spelar in. Så. Annars skulle jag inte gjort detta. Jag skulle direkt avsluta. Bara för att vi är så bra vänner. Så detta är väl bra för egentligen jag spelar in som han är där. Men sen är jag vet jag att du inte är van med att det tar så lång tid med att hon är rätta. Så nu får det vara det för att jag spelar in som det är du och jag på. Att det är väl ifall jag... Du. Man ser självklart hur man ser något sånt här. Och revenge fick vi på den där SNB. Nice. Ja. Jag vann ju. Det är klart. Hej. Jag glömde med att jag stavade fel på hej eller hi. På, så jag skulle skriva ett Q. Jag skulle skriva utropstecken. Och då blir det till ett litet skoj. Eller lite bus eller whatever. Lite skit som kan ta på mig nu. En liten ros, vad skulle jag vara till för egentligen? Ja, hej. Oh shit, du laggar. Du laggar för mig. Du gör ju en sån här för dig. Kan behövas
Hon är lite risky av sig, men det är hon. Och det har inte dött så många då på dött än. Vilket är rätt tur på sätt och vis, eller egentligen inte typ. Ja, bra, det är. Ja, jag fick ett armsvärd. Mycket bra. Jag brukar alltid göra så här för då kan man kan inte lavan skada den. Oh shit, jag håller på att åka ner där. Nu skulle det varit rätt tråkigt ifall någon av en repair kommer och... Ah shit, nu var jag skulle kasta upp. Så. Där har vi en kille. Shit, nej, nu vet man det. GG. Bra. Då jag går tillbaka hit nu, för här kommer han nu. No. You bitch. Okej, jag pratar inte mycket där. Men ja, det var allt för denna gången. Jag vann inte, men jag teamade, så... Ja, det är allt ni får för idag, jag är ledsen. Men...